Gunilla Persson bortfört, bilderna visar kaoset, polisen ville ta. Gunilla Persson är tillbaka hemma i Sverige, något som gjort många fans glada. Så pass att tv-profilen tvingats eskorteras runt av polis. Hollywoodfrun Gunilla Persson, 65, har i skrivande stund lämnat sitt älskade USA och är tillbaka på svensk mark. Men det är med ett fullspäckat schema som hon återvänder, beståendes av spelningar och framträdanden. På Gunillas sociala medier får följarna en inblick i hennes vardag, där hon även visat upp hur de senaste dagarna i Sverige sett ut. Gunilla Persson blir eskorterad av polis. Väl hemma är det många svenska fans som sett fram emot att träffa Hollywoodfrun, något som till och med gjort att Gunilla fått eskorteras av polis. I ett inlägg skriver hon: uppståndelse på Clarion i Uppsala. Fantastiskt hotell. Roligt att poliserna ville ta bild med mig. Roligt att parkeringsvakterna ville fotas med mig också. De får aldrig ge mig en parkeringsböter nu, haha, skriver hon och fortsätter: jag fick faktiskt vara tvungen att få eskort och två poliser för att kunna ta mig från gallerian till hotellet, så stor var folksamlingen av ungdomar. Jag är nu inne i en ny fas av mitt liv, men ni ska veta att jag njuter och att jag är tacksam. I love you. Följarnas reaktioner på Gunilla Perssons hemkomst. I kommentarsfältet jublar följarna åt att Hollywoodfrun befinner sig på svensk mark igen. Flera passar på att hylla Gunilla och skicka kärlek till henne. Gunilla flyttar tillbaka till Sverige, det är här du har din marknad, skriver en följare. Vad härligt Gunilla, njut av alla som älskar dig, skriver en annan. Så härligt Gunilla, det är verkligen en ny tid för dig som börjar nu. Underbart, skriver en tredje. Njut Gunilla allt vad du kan, för det här är du verkligen värd, skriver en fjärde.